Välkomna till Tannåkers pingstkyrka denna dag. Ni som är här i kyrkan ska känna er varmt och hjärtligt välkomna. Och ni som följer oss på webben är också lika välkomna. Och vi tror att vi ska få ett möte i Herrens närhet. Välkomna Karl-Olof och Margarete. Det är en glädje att ha er här igen. Vi har alltid upplevt det att vi har haft ett gott samarbete sen första gången ni kom. Men nu ska vi börja med att lägga det här mötet i Herrens händer. Far i Jesu namn, jag tackar dig för att vi nu får komma inför ditt ansikte. Jag tackar dig för att du är den som har ett ärende till oss denna dag. Tack far i Jesu namn för att du vill möta oss med både din härlighet och din kraft och din välsignelse. Och jag tackar dig far i Jesu namn för att du är stor och mäktig att göra vad du vill i Jesu Kristi Nazarens namn. Tack att du hör oss nu i Jesu namn. Amen. Mitt minne det är ganska kort, men var det Lars-Uno, sången 453? Ja. Sången 453 i segertoner. Jag vill älska det ur gamla kors. Thank you.
ska jag ge dig Lars-Olof ett uppdrag. Du ska få leta rätt på kollektsången sen. Jag vill läsa ett ord tillsammans med varandra ifrån Jesaja, det 43 kapitlet. Och jag ska inte göra någonting annat än läsa ordet. Jag ska inte göra någon utläggning utav det. Ni är mina vittnen, står det i Jesaja 43 och 10. Ni är mina vittnen, säger Herren, och min tjänare som jag har utvalt, för att ni ska känna mig och tro mig och förstå att jag är. Före mig blev ingen Gud formad, efter mig ska ingen komma. Jag är Herren, förutom mig finnes ingen frälsare. Det är jag som har förutsagt och frälst och förkunnat. Ingen främmande Gud bland er. Ni är mina vittnen, säger Herren, och jag är Gud. Jag är från första dagen. Ingen kan rädda ur min hand. När jag vill göra något, vem kan då hindra det? Så säger Herren, er återlösare, Israels helige. För er skull sände jag bud till Babel och bryter sönder alla bommarna. Och kaldéernas jubel förvandlas till jämmer. Jag är Herren, er helige, Israels skapare, er kung. Så säger Herren, han som gjorde en väg i havet, en stig i väldiga vatten. Han som förde ut vagnar och hästar dit. En mäktig krigsherre blev det liggande. Det reste sig aldrig mer. Det utplånades. Det släcktes som en veke. Tänk inte på det som har hänt. Bryr inte om det som var förr. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Markens djur ska ära mig. Och schakaler och strutsar. För jag förser vildmarken med vatten. Och öknen med strömmar så att mitt folk, mina utvalda, kan dricka. Det folk som jag har format åt mig ska höja mitt lov. Amen. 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 Tack Jesus. Egentligen en underbar profetia om Herrens allmakt. När han har bestämt sig för något, vem kan hindra honom? Amen. Amen. Och så är det med det profetiska ordet. Det som en gång har gått ut, det kommer alltid att gå i fullbordan. Amen. Så om vi nu har några bönämnen så kan vi ta med dem. Eller om vi har några tacksägelseämnen. Vi får ju faktiskt gratulera Karl Olof och Margarit till att ha blivit farföräldrar igen. Ja, det är vårt stora tacksägelseämne. Ja. Amen. Ja, har vi något annat? Jag tänker på de anhöriga till pojkarna till Djurgården som har kommit i olika. Det måste ha fruktats med. Ja.
Ja, det gör vi. Vi har ju vårt land och vårt folk och ropa till Herren för också. Mm. Det har vi. Det är ett stående bönämne. Och när församlingen slutar ropa, vem ska då ropa? Det är vår uppgift att ropa till Herren. Det är vår uppgift att vända oss till honom. Och ära honom för det han vill göra. Halleluja. Far i Jesu namn, jag tackar dig för att du ser och har hört dessa bönämnen som nu är framlagda. Far i Jesu namn, jag bara tackar dig, Far i Jesu namn, för att du är större än alla omständigheter. Jag tackar dig för att du är större än allt vad vi kan möta. Du är större än en tragik och allt sådant. Och Herre, nu ber vi för människor som är drabbade av sorg. Vi ber dig för människor som är drabbade utav annat. Men Herre, jag tackar dig för att du är den som kan tända ett hopp i denna tid. Du är den som kan vända människors hjärtan till dig. Och Herre, när man säger att det är omöjligt, när man säger att det är så stängt, nej, då har man misskrediterat din makt. Herre, jag bara tackar dig för att du är större än alla förutfattade meningar. Jag tackar dig för att du är större än allt annat som vi kan möta. Och Jesus Kristus, vi bara tackar dig för din nåd och din kärlek. Tack Far i Jesu namn. Tack Far i Jesu namn för att det gick bra med förlossningen för den lille som nu har kommit till världen. Och Herre, jag bara tackar dig för. Låt honom få bli ett redskap i din hand. Ja Jesus, vi lägger honom där just nu för att du skulle få hand om honom. I Jesu Kristi Nazarens namn. Tack att du nu hör vår bön. I Jesu namn. Amen. Det är någon mer som vill prisa Herren med oss. Åh Jesus. Shoparolora kondia tirikitos. Ja Jesus. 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 Halleluja. Ja Jesus. Ja Jesus. Halleluja. Amen. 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 Oh, shabarala ki papa parala sori ala ramindu. Ja, Jesus, vi tackar dig. Jesus, vi tackar dig. Ja, Lars-Uno, du hittade en sång. När jag mitt liv åt Jesus gav. Ja. Så ska vi be att få upptag eftermiddagens offergåva också.
för den givna offergåvan. Och nu, Margrit, nu får du komma fram. Ska jag komma fram? Ja. Ska jag prata i den eller? Vilket du vill. Ja, Herrens underbara nåd och frid vara med och över oss allesammans som tar del av mötet denna söndags eftermiddag i Tannåker pingst. Och vi är ju jätteglada att få komma hit och vara tillsammans med er och med Herren här. Jag har hälsningar, jag har lovat att hälsa ifrån Jönköpings fria församling till er. Och de längtar ju, nu har vi ju redan bokat in ett möte här den 30 november var det va? Ja. Och så har jag lovat att hälsa från John, vår yngste son, och Giselle och den lilla nyfödde Miguel till er allesammans här. De bad att hälsa. Och resan hit var ju en fantastisk upplevelse bara det, med alla färger på träden, vilken höst vi har haft. Det är ju helt underbart vilket fyrverkeri av färger det är. Helt fantastiskt. Igår när vi åkte till församlingen. Vi hade ju då ett bibelstudium med Ove Masselind. Och så hade vi ett väckelsemöte på kvällen där han talade. Och då stannade vi till i Vriksta och jag skulle gå in och köpa lite dricka där och ha med mig. Och Kalle skulle ta ut pengar i automaten. Och jag gick ju in och handlade där och kom ut med mina grejer och skulle sätta mig i bilen och öppnade dörren och tänkte vad i halva världen har han lagt här. En massa barnkläder och gummistövlar låg det på golvet. Tänkte jag, nej, jag har ju gått in i fel bil. Och gode tid, jag var tacksam. Larmet kunde ju lika väl ha gått och hade ekat över hela macken där. Men det blev mig till en hel predikan, detta. Hur viktigt det är liksom att inte tappa fokus. Utan att man har sin blick på Herren. Så att man inte kommer fel. Eller hamnar vid sidan av. Med tanke på den tid vi lever i. Med så mycket sidostiga hit och dit. Utan i den tiden som vi lever här nu, då får vi ha blicken på honom. Fokusera på honom. Då kommer vi rätt. Ja, nu ska jag ta och sjunga någon sång här också. Så ska vi se här. Har du varit i lustgården tillsammans med Jesus? Och hört honom tala, umgås med honom. Det är underbart och vi behöver det, den gemenskapen. Men vänner, vi har en nöd som ropar där utanför. Nöd som är så ofantligt stor för människor runt om i vår värld. Ja. Ska jag stå här då eller? Ja, precis. Ska inte Kalle sjunga med eller? Nej, inte nu. Han får komma sen. Du är inte betrodd än. Ska jag stå här vid eller? Det blir rätt bra så. Ja.
I come to the garden alone, while the dew is still on the roses, and a voice I hear falling on my ear, the Son of God is close. Has ever known. He speaks and the sound of his voice is so sweet, the birds hush their singing, and the melody that he gave ever known. Halleluja, Jesus. Tack och lov.
Jag tänkte på en annan sång också. Den är ju i. Vi lever ju i den avslutande tidsåldern. Det är väl ingen som tvivlar på det. När alla profetier går i uppfyllelse. Vi har... det är hemskt även i vårat land med skjutningar, sprängningar, unga som... värvas för kriminalitet och vi har rykten om krig och men då är det gott att vara Jesu brud. Vad sa jag nu? 286. Kan du det, Kjell? Nej. Medan skymningen sig sänker. Ja. Ja, tack Jesus. David, tror jag då. Är det 105 i den? Har ni den där så långt? Ja, i den så är det nummer 105 i denna är den i. 105. Då hjälps vi åt. Medan skymningen sig sänker över syndens alla jord, är det gott att vara Jesu Kristi. Oh,
du ska. Det är klart att du ska. Att ingen må saknas den dagen. Ska vi ta en sång till? Får du komma upp och hjälpa till här, Kalle, också? Va? Vi har ju en underbar framtid och ett hopp. Ja, tack och lov. Har den försvunnit nu här? Jaha, det var lagom till jag kom. Här är den. From a Jack to a King, fast på svenska. Ja, i ungdomsdagarna så var det Jack to the King. To the King. Nu är det lite annan text på den. Och inte ser jag heller där framme, så var inte jag klipper. Vilken du har, Gustav. Ska du hålla som han ser då? G som är galen, sa han ju. G som är galen, men var det som sa det? Var Donald Berga då? Jag har hört om ett land där ingen hunger och död man se, och aldrig någon ska leva. Och ingen sörjer som här. Jag har hört om ett land där nattens mörker för ljus ska bli, och livets morgon i glans ska bli, och dödens makt vänta där. Jag längtar att en gång få komma till en land kära på nytt igen. Ja, det är drömmen jag ska vi ha. Va? Världens bästa kantmelodi. Ja, precis.
fantastisk. Ja. Det är väl Bosse Andersson som har översatt den. Ja, det är det. Ja, det är värt att nämna. Ja, det är det. Ja. Ja. Ja, nu är du redo, Karl Olof. Tack ska du ha. Ja, tack och lov. Det är gott att vara frälst och ren i Jesu blod. Vad som har legat mig mest varmt om hjärtat, vet ni vad det är? Det är Jesus Kristus. Det är det namnet som måste fram mycket, mycket tydligare idag. I varenda möte med en människa, så är det var frälsningen ligger. Vem är frälsaren? Han är Kristus Jesus. Kristus kommen i köttet. Han är den ende, den sanne, den levande, den uppståndne. Han är vägen. Och den väg vi vandrar, den är smal. Men varför är den framkomlig, den smala vägen? Det lyser alltid ljuset där. Går vi på den mörka vägen, då kan det bli skumt. På mörk asfalt med regnigt, då ser man inte så hemskt mycket. Trots att den är väldigt bred. Och så är världsvägen. Den är väldigt bred, men man ser inte alltid var man trampar och var man går. Men den smala vägen som leder till livet, där är alltid ljus. Så det gör inte så mycket om man är lite krokig ibland och lite snårig. För det är alltid ett ljus, och Jesus är ljuset som drager fram. Halleluja. Tack Jesus Kristus. Nåden är stor. Jag tänkte på Jesus när han vandrade här nere. Då var det ju mycket, mycket under och tecken. Han helade människorna. Han såg till den som var förkrossat hjärta. Han såg det som ingen annan såg. Vi tittar ofta på yttre. Oh, vad fin han är. Han har slips och han har kostym och välkammad och inte någonting. Men se Jesus, han böjer sig ner bakom fasaden. Ofta sätter vi en liten fasad. Finns vad det knakar och bakar, det jag eller? Det gör det, okej, det är bra. Vi har så lätt för att titta på fasaden. Och sen glömmer vi vad som är bakom fasaden. Det är många människor som både ringer och skriver ibland. Och ibland så står det bara, hjälp mig! På ett sms som kommer, kanske vid 3-4 om natten ibland har kommit. Hjälp mig. Och jag har ingen susning på etiketten på människan. Men nöden som ligger bakom det här. Hjälp mig. Hjälp mig. Alltså det är nöden bakom. Det är den vi ska se. Vi ska titta bakom de här fina fasaderna. Det hjälper ju inte att jag har en fin skjorta om inte jag kan titta bakom min skjorta. Och se vad som finns i hjärtas innersta djup. Och det är ett rop på hjälp. Det är så idag att det går inte att komma med någonting annat för en vindare människa. Det är Jesus Kristus. De ser vad som är på insidan. De ser vad har du. De ser ljuset som bryter fram. Och då känner de det. Den här värmen. Den här kärleken. Den här omtanken och omsorgen.
Fariséerna skrymta, de såg inte det. De såg bara på utansidan, på det lagiska, att allting skulle vara korrekt, komplett, vackert och fint. Men Jesus, han tittar inte på det. Han tittar vad som ligger bakom. Halleluja, tack och lov. Det står ju i, när han möter han, jag kan läsa förresten Matteus 9. Han steg i en båt, for över och kom med till sin egen stad. Då förde de till honom en lam man som låg på en säng. När Jesus såg deras tro, sade han till den lame: var vid gott mod, min son, dina synder förlåtas dig. När vi kommer, ibland kommer fram någon och ber, ja vi ska be, du ska bli frisk och så vidare. Men Jesus sa ju inte det. Han såg deras tro som bar fram dem. Ibland så missäger vi mycket elakt och dumt många gånger. Ja, han har för dålig tro, hon har för dålig tro. Men det har inte med det att göra. Jesus såg deras tro. Och vad bad de han till? De bad dem till Jesus. Det räcker att tron får bära till Jesus. Då sker det. Och då sa han inte direkt: du är helad, ta din säng och spring iväg. Han sa så här: dina synder förlåtas dig. Dina synder är förlåtna. Kanske är det där början många gånger när vi möter en människa. Dina synder är dig förlåtna. Det står att vi har fått makt att förlåta varandras synder och så där vidare. Det är viktigt att trycka på det här. När vi tar någon till Jesus så att synderna blir förlåtna. Det är det första krafttaget. Och sen sa han ju: men Jesus förstod deras tankar och sade: varför tänker ni i hjärtan vad ont är? Vilket är lättare att säga: dina synders förlåtes dig, eller att säga: stå upp och gå. I samma andetag som synden, hans synd blev förlåten, i samma andetag så säger han ju så här: människoson har makt här på jorden att förlåta synder. Stå upp, sade han till den lame mannen, och han tog sin säng och gick hem. Det första är att synderna blir förlåtna. Och det blir de inte utan att vi har Jesus Kristus. Det är det väsentligaste vi har. Vi behöver proklamera det i den sista tiden så otroligt mycket. För vi får inte en människa snart till varken lokal eller annat om vi inte förklarar vem Jesus Kristus är. Och kraften är densamme. Den har ju inte mattats. Blodets kraft, det är detsamma från den första som kom. Samma förlåtelse som jag har fått, den har ju möjlig för alla andra. Jag var ju ingen supermänniska precis. Jag var rakt och tvärt emot. Men Jesus såg inte det här tuffa yttre. Han såg vad som låg på insidan. När han kom in och han förlåter synder, då åker sjukdomarna också. Jag har ett levande bevis för det. Så jag behöver inte ens tveka. Jag behöver inte ens tro längre. För jag vet ju vad han har gjort i min kropp. Halleluja. Och han är densamme idag. Därför är det så viktigt att vi får Jesus centrerat både i våra liv och i våra möten. För hela andevärlden, där proklameras Jesus seger på Golgata. All ondskans härsmärk, den är besegrad, punkt slut. Så segern är alltid i Jesus Kristus. Man möter ibland: o vad jag har kampat med den onde, och fy vad han är och så vidare. Bryr dig inte om han, säger jag, han är besegrad. Vänd dig till Jesus.
vila tryggt i stilla i honom. Du behöver inte bry dig om alla röster som kommer från höger och vänster, utan allt har jag i min frälsare, Jesus Kristus. Jag har liv, liv i överflöd, och han har renat mig i sitt blod, och jag är hans egendom. Han tänkt på det. Jag är inte min egen, och jag är inte världens, jag är Jesu egendom. Ty jag hör hans röst i mitt eget bröst, och han säger att jag är hans, som hon sjöng här fast på engelska. Och i lustgården stannar jag vill. Oh ja, det är underbart. Men utanför ropar mig nöden. Han ber mig gå till det fallna små. För dem han led döden. Annars kunde han ju komma för de rättfärdige. Och sagt, oh jag kommer bara för de rättfärdige. Jag struntar i resten. Men han säger ju, jag kommer för att uppsöka det som var förlorat och frälsa dem, rädda dem, ge dem ett nytt liv, en framtid och ett hopp. Halleluja! Och det uppdraget har vi fått. Han sa inte, Kalle, nu är du frälst, nu är du helad, nu kan du sätta dig på en bänk och se glad ut, där kan du sitta till jag kommer. Jag fick inte det uppdraget. Jag har sänt dig, jag har löst dig, jag har befriat dig. Gå ut och tala om vad jag har gjort i ditt liv. Det är frälsningen. Frälsningen är inte att man sitter stilla sen, utan frälsningen är ett liv. Man blir en lärjunge. Och vad gör lärjungen? Han tjänar Jesus. Halleluja. På olika områden. Och gåvor som han delar ut, de ska brukas. Halleluja. Därför är det så gott att vara i honom och ledas genom den heliga ande. För den heliga ande, han talar inte av sig själv. Som många säger, kom heliga ande och tala till mig. Det blir inte rätt. För Jesus säger, jag giver vad anden ska tala. Det är hela tiden Jesus Kristus. Men helige ande är så viktig att vi hör honom, hans röst. Vi hör Jesu röst genom honom. Och allt verk utförs genom den helige ande. Halleluja. Tack och lov. När vandrar med Jesus. Man kan ju läsa gång på gång på gång på gång. När han möter människor. Hur han hela tiden förbarmar sig. Och han ställer frågan, vad vill du? Till den blinde, jag vill ha min syn. Hav din syn. Och det säger Jesus många gånger idag. Vad vill du att jag ska göra för dig? Då får vi lägga fram vad på vårt hjärta djup. Och tror att han svarar på bönen. Halleluja, tack och lov. Och att han är vår frälsare, men han är också vår läkare. Ibland glömmer vi det, att han är vår läkare. Vi går hellre och stoppar i oss vad läkaren talar om. Vad du ska ha för piller och grejer och doningar åt alla håll. Det har jag också gjort. Jag krossade ju axeln då för x antal år sedan. Och sen och hela balletten var jag av och alltihop den här. Och det står i mina papper, du kommer dit. Du kan inte göra mer. Du kan inte köra motorcykel och inte jobba och så vidare och vidare. Det står på skrift allting. Då bara hörde jag Herrens röst. Varför kommer du inte till mig och behelar? I princip fritt ur hjärta. Varför springer du överallt annanstans och söker? Varför söker du inte mig? Och då gjorde jag det. Det sa bara pang i axeln. Fullkomligt hela. Det som inte läkare kan göra, det gör Jesus Kristus. Och det är alltihop i tro. Man tar det i tro. För det är så många som är förtvivlade idag på alla sätt och områden. Men det står att Jesus är min läkare. Han har burit våra sjukdomar på Golgata kors.
Det är så viktigt att veta vem vi har. Att det är Jesus Kristus vi har. För Jesus är ju Kristus kommen i köttet. Halleluja. Sedan, det har den här synagogföreståndaren fortfarande, står också i nian. Min dotter har just nu dött, men kom och lägg din hand på henne så blir hon levande. Då stod Jesus upp och följde med honom. Också en kvinna då som led av blodsjukdom. Hon tänkte, bara jag får röra vid Jesus. Inte vid hans lärjunga, inte vid de skriftlärde, inte för föreståndaren, men för att röra vid Jesus. Det räckte. Det räckte. Ett rörande vid Jesus. Det räcker. Det räcker. Halleluja. Tack och lov. Ett vidrörande vid Jesus. Därför är det så väsentligt att vi alltid har Jesus för våra ögon. För ser vi på allting, andra omständigheter. Om jag ser på mina omständigheter så är de hopplösa. Men lyfter jag blicken och ser på Jesus, trons hövding och fullkomnare, där är det seger. Halleluja, tack och lov. Det är alltid Jesus vi får gå till, och vad han är även en evig fader. Han är fridsfurste, väldig Gud, evig fader, fridsfurste står det till och med. Halleluja. Och vi behöver inte frukta för människor eller vara försagda eller säga att vi inte kan någonting, men vi har ju alltid honom. Ja, men jag är så svag. Jag orkar ingenting. Nej, tack gode Gud, säger jag, att jag inte gör det. Då är han stark. Då tar Jesus kommandot och är styrkan i våra liv. Så därför är det gott att alltid vandra med honom. Jag har fastnat vid Jesus idag och det är bara honom som ska bli större och större och större i våra liv. Att vi förminskar och han får bli stor. Halleluja. För i vår egen kraft förmår vi inte så mycket. Men i hans kraft förmår vi allt, står det. Allt förmår vi honom som giver oss kraften. Det är så lätt att tappa modet och tappa i när vi ser omständigheterna. Därför får vi titta bakom omständigheterna, förbi omständigheterna och se på Jesus, trons hövding och fullkomnare. Ty det är bara han som kan lösa en människa, sätta en fånge fri, läka och hela. För det är inte läkare förmör, det gör Jesus. Den här kvinnan, hon har inte gått till läkare. Slängt ut en hel förmögenhet och så räckte det. Hörntossen på Jesus. Så var hon fullkomligt helad. Halleluja. Vi glömmer det ibland att vi har allt i honom. Vi har förlåtelse för våra synder. Vi har läkedom, vi har upprättelse, vi har en förvandling, vi har allt i Jesus Kristus. Och då kan vi inte vara tysta när vi möter människor heller. Som Petrus och Johannes vid sköna porten, det vi har, det ger vi dig. Det var inte fina byggnader och det var inte massa pengar och det var inte guld och silver. Vem bodde där inne? Där bodde Jesus. Då kunde de ge honom Jesus och han kunde resa sig upp och stå. Där är hemligheten. Jesus Kristus centrerade bör vi bli mycket, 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 mycket mer. Det
poängtera att inte våra egna kunskap eller våra gärningar, de är totalt oväsentliga i förhållande till Jesus Kristus. Halleluja. När vi tappar modet och tänker, det blir inte allt som jag hade tänkt. Nej, vem har sagt att det skulle bli som du hade tänkt eller jag hade tänkt? Det var vad Jesus hade för plan för vårt liv. Halleluja. Och ska vi kunna ge någonting till en fallen värld eller när människor ropar hjälp mig, då måste vi ha Jesus Kristus på insidan så vi kan ställa upp och hjälpa där det behövs. Och vi ska ju hem. En dag så ska vi hem till det himmelska. Halleluja. Och då säger han ju i kapitel 14 här. Vägen som leder dit jag går, den vet ni. Nej, sa Thomas. Vi vet inte var du går. Hur kan vi då veta vägen? Jesus svarade honom. Jag är vägen. Inte nog med det. Han är sanningen. Så söker vi sanningen så har vi sanningen i Jesus Kristus. Och han är själva livet. Synden leder oavkortat till döden. Men Jesus Kristus leder till liv. Och då kommer kärleken in. Hur mycket älskar vi våra medbröder, våra medsystrar, för de som inte har mött Jesus än? Älskar vi dem till döds, då håller vi med dem i all brott de gör. Allt de är fångna i synden, allt i världen, då säger vi ja och amen till det. Men ska vi älska dem till livet, då är det Jesus Kristus. Halleluja. Han är vägen, sanningen, uppståndelsen och livet. Halleluja. Och han har gått hem för att beredas rum. Ty han säger, där jag är, där vill jag också att ni ska vara. Halleluja. Det är löftet vi har. Det är det jag vill. Jag ska inte säga så mycket mer idag. Det är det att vi må med Jesus koncentrerade. Att det är Jesus som blir stor. Vi ska förminska, men Jesus ska bli stor i våra liv, i våra sammankomster. Och vad den är, att det är Jesus som får lysa igenom. Då kommer den automatiska värmen, kärleken, omtanken. Vi bryr oss om varandra, vi tar hand om varandra, vi bär varandras bördor. Men blir det inte Jesus-centrerat, då är det inte så noga med min broder eller min syster. Men när Jesus får smälta våra egna hjärta, då kommer den här omsorgen, kärleken, omtanken om varandra. Och vi har precis samma väg att vandra. Vi ska hem en dag. Och när vi möter människor så har vi det. Vi har Jesus på insidan. Då ser de värmen, styrkan, ljuset. Halleluja. För att bära hem. För vi ska hem. Halleluja. Och inte bli lämnade i mörk och fallen värld. Amen. Vi tackar dig, Herre Jesus Kristus. Du är mitt ibland oss genom din heliga ande. Tack för du har talat i våra hjärtas djup. Du öppnar det som är stängt här med. Och du kommer in och håller måltid med oss. Och vi med dig här med. Fyll oss ännu mer av din nåd, din kärlek, din frimodighet, din kraft. Så vi gör dina gärningar och förkunnar dig här med. Du som är vägen, sanningen, uppståndelsen och livet. Låt oss fyllas av den heliga andes kraft.
Låt elden brinna i våra hjärtan, Herre. Och ramandi stiba kentara santua. Så församlingen ökar i mängd, i kraft och styrka. Halleluja. Så vi inte tycker att vi lider nederlag. Nej, vi har seger i dig, Jesus Kristus. Halleluja. Må vi släppa omständigheterna. Se på möjligheterna som bara flödar ifrån dig, Herre. Och när tiden är så kort, då försöker vi att vinna människor till dig, Herre. Så huset blir fullt innan hedningarnas tid är förbi. För en dag stängs dörren och då är det för sent. Må vi ha olja i våra lampor som de fem av de tio jungfrunar hade. De var fyllda, de var vakna, de var bedjande. De hade blicken fast på brudgummen. De hade brudgummen kär, Herre. Och även brud så har vi dig kär, Jesus Kristus. Då är det dig vi längtar efter. Då vill vi se dig närma oss, Herre. Du må komma in ibland oss. Förnya oss, Herre. Tänd elden i våra hjärtan på nytt. Så din kraft får gå ut till läkedom, helande upprättelse. Få se din härlighet. Trycka dina genomstungna händer. Halleluja. Du är livets första, Herre. Kom över ditt folk på nytt. Kom över ditt folk. Lägg längtan i hjärtedjupen igen din heliga ande efter brudgummen. Så det börjar ropa i anden, i våran ande. Kom, Herre Jesus Kristus, kom. Kom, Herre Jesus Kristus, kom. Då bleknar allting annat. Då bleknar allt när ljuset ifrån Herren strömmar in i våra liv, Herre. Och vi får ge ut det till dem som behöver det. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Koristi de kento. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Jag blev sänd av min fader, säger Herren Sebaot. Jag blev sänd för att giva mitt liv för eder. Jag fick makten att taga det tillbaka. Och jag är levande och jag är uppstånden. Se du ej, mitt barn. Jag är vid ditt hjärtas dörr och klappar. Jag vill komma in och jag vill göra ett under i ditt liv. Jag vill förvandla dig på nytt. Jag vill visa dig att jag är vägen, sanningen, uppståndelsen och livet. Jag har icke förändrats. Min kraft är densamma idag som i fordomsdagar. Jag är den jag sagt mig vara, säger Herren Sebaot. Sände jag inte min ande till er så att ni skulle vandra i ande och sanning. Lyssna när jag talar till er.
ty jag talar tröst. Jag talar tröst, säger Herren Sebaot till era hjärtan. Var inte oroliga, lyft upp er blick. Se på mig, tronshövding och fullkomnare. Låt inte omständigheterna förvrida er syn bort från mig, utan vänd er till mig. Kom närmare mig, lyft er blick. Se på mig, tronshövding och fullkomnare. O du, min tjänare, säger Herren Sebaot, det jag lyfter upp ur fördärvets grop. Jag satte dig som förkunnare, jag satte dig som en pelare. Men där idag har du tappat blicken och du böjer den nedåt. Se uppåt, säger Herren Sebaot, ty jag vill styrka din ande och jag vill hela din kropp, säger jag dig. Se inte på omständigheterna, lyssna inte på det du hör utanför, utan lyft dig och räck din hand till mig. Ty se genom min ande vilar jag över dig, och i detta ögonblick ska jag lösa dig, befria dig. Jag ska återsätta dig fri i Jesu Kristi namn. Halleluja, tack och lov. Tack Jesus. Gloris dima kemtora enda lamastaria. O säger Herren Sebaot, du lägger oket på dig själv och du bär andras bekymmer. Men jag säger dig, lägg det till mig. Jag är möjligheternas Gud. Du hör att det är omöjligt och det tar längre och längre tid hit och dit. Men se, jag är den läkaren som läker, helar, löser, förvandlar, upprättar. Jag är den jag sagt mig vara. Och i den här avslutande tiden, säger Herren Sebaot, den som håller sig till mig, håll jag lampan klar, fyll med olja, då ska ni få se vem jag är. Jag är med er, jag ska stadfästa mitt ord på ett mäktigt sätt så att människor ska se jag är den jag har sagt mig vara, säger den helige. Amen. Amen, halleluja. Tack Jesus, halleluja. Halleluja, han säger jag ser inte till mängden, utan jag ser till troheten. Till troheten. Där två och tre är församlade, där är jag mitt ibland är det. Därför vet vi att Jesus är här. Och är du hemma, så vet att Jesus förmår. Det är inte du förmår. Ja, du har bett många, många gånger. Och du tycker och du har sagt, nej jag får inte bönesvar. Men säger Herren Sebaot, lyssna till vad jag talar till dig. Jag giver dig ditt bönesvar i rätt tid. Men du ska böja ditt hjärta för mig och inte för det som är runt omkring. För jag vill ge dig ett bönesvar, men jag giver det på mitt sätt, säger Herren Sebaot. Halleluja. För han är ju den som vet vad som är bäst både för mig och dig. Jag kan tycka det här är bäst för mig. Men Herren han ser lite längre. Nej, säger Herren. Det är inte det bästa för dig. Men det jag giver dig, det är det bästa för dig. Amen. Varsågod Kjell. Tack och lov. Det är alltid mäktigt när Herren är närvarande. Alltid mäktigt. Ja. Halleluja.
Marguerite, har du någon sång? Ja. Ja. Ska vi sjunga nummer 20 tillsammans i pärmarna? Vi måste hålla oss nära honom. Kan det vara närmare Gud? Vilken sång är det? Låt mig vandra nära dig. Yeah.
så kommer vi hem. Ta 19 med. Ja, kan vi göra. Det står det här. På 19? Ja. Stämmer det, Kjell? Det gör det säkert. I en kärlek ofattbar vår Fader visar han att inte ett offer synes alltför stor för att frälsa dig och mig. Herren Jesus offrat sig. Ja, vem har älskat oss som Jesus gjort? Herren, velat. Ja, vänner, om vi aldrig möts här mer på den här jorden, så har vi en annan mötesplats. Tack och lov. Jesus. Vi ser dig. Soon we come to the end of life's journey, and perhaps never meet anymore, till we gather in heaven's bright city, far away of that beautiful shore. Side of heaven, as we struggle in this
By the side of the river of life, where the charming roses bloom forever, and where separations come no more. If we never meet again this side of heaven, I will meet you at a beautiful shore. Lord Jesus, striden utbytas mot fred, och där ska rosorna för evigt blomma. Aldrig ska vi skiljas från varann, om vi aldrig möts igen på denna jorden. Bytas i himmelens land. Ja, det ska vi. Tack ska ni ha. Och Herrens välsignelse över er allesammans. Ja, det sista jag vill göra nu, det är pålysningarna. Imorgon 18.30 så är det samling till bön här i kyrkan. Det är det varje måndag. Nästa möte vi har här offentligt, det är den 3 november. Och då är det undertecknad som talar. Ja, så ser mötesprogrammet ut nu för tillfället. Om Herren dröjer och vi får leva. Ja. Gud välsigne oss alla nu. Och nu har vi någonting som kallas för mingelfika, så ingen behöver rusa hem. Gud välsigne oss alla.